1. Kommer aldrig att lära mig att säga det, tror jag. Då har vi känt på lite grann, vi känns öppna fönstret och jobbar lite med fiberoptik. Nu ska vi gå vidare och prata lite inspiration. Och vi kan kanske lite tankar om vad man kan använda det här till. Och vi kommer att lyssna till Mika Lehtinen från T7, eller Tampere University. Han står där. Magnus Aspegren som är vd på Riksteatern. Och Anna Pettersson som är skådespelare, regissör. Och som jag har sett i en föreställning som heter Fröken Julie. Som var helt magisk. Om ni inte har, ja, nu spelar, ja, annars har jag sett, om ni har missat den så ser den. Det är svårt att säga nu. Eller hur?